Ja, hur kändes det att sjunga, Johan? Ja, det var väl lite väntat nästan. Det är inte min grej där med sol riktigt. Men... ja, hur tänkte du före låten? Vad sa du? Hur tänkte du före låten när du gick ut här? Nej, jag gör mitt bästa av det. Liksom det. Det är inte mer kul att göra. Så jag tänkte. Verkar det som om det är några som gillar det här i varje fall. Mina damer och herrar, Johan Palm. Hej, hej, det är Johan här. Vill du rösta på mig så ring 099-414-04 eller smsa Johan P till 72-400.